Grannen är hack i hälen, påstår att jag själv kan ha sett en träd. Jag vill ju vända, måste göra något åt honom sen. Far han är proletär, jobbar sent men har inte råd med käk. Så klart jag har mina skäl, för drövet är ju grannen miljonär. Jag måste springa nu, för om vännen hittar.